målet var väl egentligen att försöka hitta den här självklara fusionen mellan Halmstad och Nashville. Det känns som att vi lyckades hitta någonting som inte jag har gjort förut i alla fall. Det låter inte riktigt country, men det låter lite som, jag vet inte vad. Det låter som någonting jag inte gjort förut. På nya skivan En vacker natt ligger tonvikten på det akustiska, men inspelningsorten Nashville till trots och flera av countryns instrument i ljudbilden är det ingen countryskiva. Jag ville göra någonting som var där texterna och min röst var i fokus och där vi blandade in de här Nashville-instrumenten och den atmosfären inne i paketet på något sätt. Ganska mycket duetter också. Jag jobbar med Lasse Winnebäck och Linnea Henriksson och John Holm inte minst. Det är så sällan man gör duetter två killar också, så att det kändes som en ganska speciell grej. Om du hör att jag blivit svår, att jag har funderat på hur du mår, det är bara småstadsprat. Men sen följer du upp den här nu då med en stor sommarturné. Där tidigare har du sagt att du ska spela från alla dina tre olika karriärer. Är det fortfarande tanken? Jag har ju delvis ett nytt band den här gången med fiol och pedal steel och sånt, så att ja, det finns ju en oändlig möjlighet att kunna göra om låtar och få in kanske vissa Roxette-låtar in i den här världen. Och att göra Massarin-låtar och mina sololåtar på det här sättet är nog inte så svårt. Men det var ju lite spännande. Jag till exempel It Must Have Been Love med lite fiol eller något sånt där. Jag vet inte, jag ska tänka till lite. Din nya LP tycker jag är lite vemodigt country-influerad. Men jag lyssnade faktiskt innan jag gick hit på din första solo-LP från 83 och tänkte, du har ju faktiskt snott allting från Lasse Winnebäck. Va? Hur menar du då? Det låter precis som Lasse Winnebäck. Den nya plattan? Den första plattan? Alltså, den första plattan låter som Lasse Winnebäck. Ni från 1983. Ja, jag vet, jag har inte lyssnat på den på så jättelänge, men gillar du den eller? Ja, absolut. Ja. Nej, men jag tänkte att du skulle säga något om Lasse, för han sjunger ju på din skiva. Ja, förlåt. Men det låter faktiskt som att du har snott från honom, fast jag vet att den gjordes långt innan. Ja, nej, men det är, jag blir lite smickrad om du tycker att Lasse Winnebäck låter som min första soloplatta. Men jag vet inte om det är så. Lasse är ju en fantastisk artist och låtskrivare, tycker jag. Jag är supernöjd och glad och stolt över att han är med på min platta. Och dessutom är han en underbar människa, så det är bara jättekul. Och ni är småstadsgrabbar båda två? Ja, vi är ju faktiskt det, och det passade ju extra bra att han sjunger på småstadsprat såklart. Kommer du på den här, du kan gå upp den vägen också. Nu är vi igång. Hej, det här är Per Gessle och idag kan du lyssna på mig en gång i timmen på Mix Megapol. Ett mycket bra initiativ tycker jag. Semester och blåsorkester. Och hyllan, fillan och Bob Dylan. Ja, perfekt. Varför inte? Hembränt, Rembrandt. Det är nära. Nödrim alltså. Vem testar du på? Är frun med och bestämmer någonting? Spelar upp det för henne? Nej, jag spelar upp det för vår underlat. Ah. Och så han håller alltid med mig. Du vill alltså inte ha någon kritik? Helst inte. Hej, det här är Per Gessle. Nu finns min nya singel Småstadsprat ute. Hoppas ni gillar den lika mycket som jag. Hej, det här är Per Gessle, min nya singel Småstadsprat, som är en duett med Lasse Winnebäck. Finns ute på Spotify nu. Hej, Per Gessle här. Snart kommer min nya platta En vacker natt. Och den finns såklart att beställa på CD-on i signerat ex. Hoppas ni gillar den.